Hallå? Hallå? Hej, titta! Ledsen att störa dig, men jag är din granne och jag ringer eftersom jag hittade hundbajs på min dörrmatta. Skulle du ha något emot att plocka upp ditt hundbajs? Mitt hundbajs, jag har ingen hund. Okej, men i ett trångt utrymme slår den här lukten starkt mot ens näsborrar. Är du medveten om hur äckligt det färska bajset som din hund lämnar efter sig är? Hallå? Hallå? Hej, det här är Linda Strömberg och jag ringer från restaurangen i centrum eftersom vi hade ett problem med din räkning. Har du en minut? Snälla, sluta ring. Tack. Du sa att du gick till bankomaten. Isabella? Hallå? Hallå? Hej, jag ringer från kliniken. Det är för att boka tid för hårtransplantationen. Du har redan pratat med läkaren, eller hur? Är du totalt dum i huvudet? Tror jag är så lätt lurad. Ja, ah, okej. Okay. Oroa dig inte. Doktor Smith har granskat dina bilder och sagt att du är berättigad till hårtransplantationen. Så vi skulle vilja boka ett möte med dig så att han kan förklara dig. Jag är gift med en polis. När skulle du vara mer tillgänglig? På morgonen eller eftermiddagen? Oj, gentlemen.